Frida Pettersson från Dalarna då. Oskar fick det till, så det var att titta där. Vad säger bakom Jonsson? Den säger Petterssons tid strax över 9 minuter. Kanonbra tid för Frida Pettersson. 10.02. Johanna Hagström, Västergötland, 21. David Fall där på upploppet på Anton Svedberg. Tyvärr då från Västergötland så står på öronen och bara några meter från mål. Bra Simon! Han kämpar mot mål också. Engvall från Jämtland Härjedalen. Vi tar i mål honom som 12. Viktor Engvall som 12. Lite snabbare då för oturskillen Svedberg som föll på upploppet in som 8:e man på 10.01. Han hade fixat 10 minuters spärren och inte hade ramlat. Där har vi 224. Och då är det Jämtland Härjedalen och det är Olle Bäckebjörk. Men bakom honom går det fort Jonsson. Ja, det gör det. På en 48:e tid. Den är skriven till 11.26.6. Nej, det har han inte. Det är bara gått 10 minuter så att jag tror inte han... Westman. Under 9 minuter. Vi har en ny 4:e tid. Visst är det väl så? Bra Hilda, kom igen nu. Adam Westman 8.59.1. Strax under 9 minuter. Ny 4 i mål. Han är distanserad med 29 sekunder av Axel Attedal. Och Jämtland Härjedalen på upploppet här. Nummer 256 kommer det Jon Zachrisson. Hemmaåkare på riktigt här. Från Svegs IK som till vardags i mål i detta nu. Zachrisson inte nu alltså hemmatjejen Bakén från Svegs IK och Jämtland Härjedalen på väg ner mot mål och var ute nu i 9.30 alldeles strax. Ja, då kan vi konstatera att det är bra Klara, heja! Hon är ju faktiskt först förvarnad i spåret av de förvarningar som står uppe på listan där just nu. Sen har vi en intressant förvarning på nummer 312, Sara Thyn. Kan du ta det? Jag tror nog 313 går ännu, om jag minns rätt. Okej, ja. Vilket häftigt namn. Ja, Gärsvoll som hälften norska då. Om jag inte är helt fel underrättad. Men här har vi Bakén på upploppet. Kom igen nu Svegarna, nu hejar vi på. Elin Bakén ifrån hemmaklubben Svegs idrottsklubb och Jämtland Härjedals färgerna under 10 minuter. Frida Pettersson Dalarna leder för Alicia Persson Medelpad och Johanna Hagström Västergötland är 3. Emma Stenmark ifrån Värmland in på 17:e tid. Och Ida Hilmersson ifrån Göteborg, fin 10 så långt. Bra Maja, heja! Då har även jag fått på mig ett headset, så nu ska vi se om jag hörs ut i både stadion och det går bra. Ja, vi har 4 målgångar på gång, Jesper. Och snabbast i spåret där måste nummer 128 gå. Här har det gått ganska fort. Det är en upplandstjej, va? Visst är det så, 128 och då skriver Sofie Björninger. Dalarna på 44 poäng. Målan är på 45 och Västergötland är 4 och Ångermanland är en 4. Alltså första spännande. Nej, så sist det var någon som körde. De kom in för att ta sig så det är kvar till det som... Kom igen nu Maja! Det är bra Maja! Bra Maja! Mer kör på! Man ska inte vara rakt. Den är typ halvvägs. Här är halvvägs. Åh, kan man ta på den?